förlorar ni det. Hövding, jag känner mig helt slutkörd. Och mitt batteri är helt dött. Jaså, här får ni en uppladdning. Då så, mina herrar, till vänster. Va? Vad tog de vägen? Stanna bussen, stanna bussen. Vad är de? Vad tog de vägen? Vad sa han för någonting? Att vi står i vägen. Av alla förbaskade, nedriga, lömska, illvilliga, dumma... Åh, det var en usel rundtur! Ja, vi ser mycket mer om vi går runt själva. Var tog den där dubbelhövdade dumskallen vägen? Vilken tjej, vilken skönhet! Vilken pingla! Vilken persika! Vilken ärta! Vilken plommon! Vilka idiotiska fåntrattar! Jag såg henne först! Gjorde du inte alls? Gjorde jag visst det! Hon är min! Nej, hon är min! Jag antar att ni får samsas om henne. Va? Varför tänkte du inte på det? Ett ögonblick, biljetten tack! Ta henne, hon är er! Det ingår i priset! Nu är den äntligen min. Jag behöver inte göra en egen. Jag har den äkta molnstenen. Tänk vad björnarna kommer bli överraskade när de vaknar och upptäcker att jag är deras nya hövding. Oj, det var värst vad prinsessan snackar högt. Vänta lite, det där är inte prinsessan. Mörktass! Men stå inte bara där och glo, jag vill ha frukost. Apelsinjuice, 2 ägg kokta, rostat bröd och rappa på. Och en bit blåbärspaj. Var är prinsessan, Mörktass? Och varför ligger du här? Hon är borta, jag är er nya hövding. Från och med nu så väntar jag mig att ni bugar i min närvaro och hämtar min frukost. Det enda du kan få oss att göra är att kasta upp dig med huvudet före. Inte sant, Muskeltass? Vänta lite här nu, jag trodde vi gjorde det här tillsammans. Jag hjälper dig, jag står alltid bakom dig. Mörktass, vad har du gjort med prinsessan? Det är oväsentligt, hon är borta. Jag är en ny hövding nu därför att jag har månstenen. Åh, nej! Jo! Totembjörn, sköldpadda, örn, lyd min månstens hand. Vakna genast upp, trappa sönder hela Tassbjörns land. Vi måste stoppa honom. Kom då. Vänta. Nej, kom tillbaka. Nej, släpp mig. Snälla, släpp mig. Nej, släpp mig inte! Släpp mig inte! Stanna! Gå tillbaka! Det krävs mer än att bara ha målstenen för att använda en Mörktass. Man måste ha ett gott hjärta också. Du, din dummer. Man behöver bara känna till hemligheten och den tänker jag lista ut. Ni har inte sett mig för sista gången. Vi måste hindra honom. Han har ju månstenen. Strunta i månstenen. Vi måste hitta prinsessan. Okej, då får vi dela på oss. Några följer med mig. Nittetass, du och Papuch får leta efter prinsessan vid skogsbrynet. Här verkar hon inte vara. Har du hittat något, Papuch? Jag letar här borta, så kan du leta där borta. De där förbaskade, nedriga små kreken. Jag hade dem verkligen, de där små vidriga krypen. Men den här mackapären fungerar inte som den brukar göra. Du kan ju alltid gå till Russintass och göra en Mörktasskopia av den. Då blir det säkert dubbelt så bra. Intressant, hövding. Låt se. Om jag gör en kopia av den, fungerar den säkert dubbelt så bra. Och den där tvåhövdade clownen är säkert där uppe med prinsessan. Hon kan hjälpa dig att göra en kopia. Och den där tvåhövdade clownen är säkert där uppe med prinsessan. Hon kan hjälpa mig att göra en kopia.
Då kommer ingenting att kunna hindra mig från att förgöra tassbjörnarna. Jep, jag är ett geni. Hörrni killar, ni är verkligen snälla båda två, men jag tror inte... Men vi älskar dig! Oh! Jag kan vifta på ögonbrynen. Ha! Jag kan vinda med ögonen. Nå, jag kan snurra huvudet. Ha! Rätt åt dig, din pajas! Pajas, hörru du, du! Titta inte bort när jag talar till dig. Oh, jag gör som jag vill! Jag vill bara hem igen, grabbar, snälla! Hejsan, hur står det till idag då? Och vad vill du? Ja, bry dig inte om oss. Vi har bara kommit för att kopiera en månsten eller två. Min månsten? Så det var du som stal den, mörktass? Ja, jag har adopterat den och jag kanske behöver din hjälp lite senare. Du, stick. Vi vill faktiskt vara ensamma med vårt smultronpaj. Just det, Dunsta va? Dunsta va? Vi går ingenstans. Ingen behandlar mörktass sådär. Prinsessan, månstenen, hur ska jag kunna få ihop det här om jag inte kommer in i slottet? Om inte du kommer in så kanske du kan få prinsessan att komma ut. Om jag inte kommer in så kanske jag kan få ut prinsessan. Vore det inte fantastiskt omäktige om du kunde byta prinsessan mot en annan kvinna? Han måste ha två huvuden. Var ska du få tag på en kvinna med två huvuden? Inte vet jag. Jag har det. Jag har en plan på hur jag ska få prinsessan och göra en ny månsten. Jag måste erkänna, jag är ett geni. Storslagne mörktass, jag är rädd för att din plan, inte kommer att fungera. Tvivlar ni på mig? Då så, öva nu. Hej, jag heter Snubbelina. Och jag heter Samuel. Jag vet inte vart han tog vägen. Papooch! Papooch, vet du vad prinsessan är? Dylade, högt upp! Yltoppen! Russintans slott! Vem håller ni fången där, mörktass? Två huvuden. Nu vet jag, två stycken håller prinsessan fången, de onda. Ja, naturligtvis. Han försöker säga att det är en tvåhändad varelse från Blåskogen som har tagit prinsessan. Varför har de kidnappat henne? Ja, det är antagligen svårt för tvåhövdade män att träffa flickor. Vet ni vad? Om de har två huvuden så vill de antagligen träffa en flicka med två huvuden. Det här är ingen bra idé. Nej, Skakis. Det var ju faktiskt din idé. Vem där? Vän eller fiende? Det är Snubbelina och Famel! En tvåhövdad pingla från Blåskogen! Oj! Flickor från våra hemtrakter! Mörktass! Vad gör du här nu igen? Ja? Jag har kommit för att byta till mig prinsessan. Ni får två huvuden istället för ett. Okej, Joe. Det låter bra. Nej, jag vill nog fundera på det här en stund. Två huvuden istället för ett. Kom igen, Joe. Hon har inte varit särskilt snäll. Tycker ni om att städa och laga mat? Det är det bästa de vet. Städa och laga mat. Där hör ni. Ska ni inte ta bekantare lite med Snubbelina och Famel? Wow. Kom igen, flickor. Nu dansar vi. Kom nu, prinsessan. Du ska visa mig hur man kopierar den här månstenen. Glöm det. Du kan glömma att du kan glömma det. 17 mörktass har prinsessan. Då så, grabbar. Ni vet vad ni ska göra. Distrahera dem medan jag räddar prinsessan. De har en tvåhövdad tjej. Antingen det eller så tittar de i spegeln. Titta, två pingler till. Jo, det är visst vår dag idag. Ja, verkligen, Burly. Tjena, Sättnos. Tjena, pullarna. Ska vi vänslas lite? Vilka är de där anskrämliga brudarna? Jag vet inte, men ingen är anskrämligare än vad vi är. Vad menar ni med att avbryta våra danser, fräcka flicksnärtor? Vi ska kläs ut ögonen på er. Du och
Du och vem mer? Ja, försök ni bara. Aj, hör du, jag släpper. Du, Joe, har du sett? De bråkar om oss. Det gör de inte alls, din tönt. Det är mig de bråkar om. Bråkar de om dig? Vem skulle bråka om dig? Jag skulle det. Prinsessan! Prinsessan! Hjälp! Hjälp mig snabbt, Tass! Håll ut, prinsessan! Jag kommer! Okej, du får en sista chans, prinsessan. Tänker du tala om för mig hur man använder månstenen? Och säg inte... Glöm det! Jag sa ju att du inte skulle säga det! Tassbjörnarna! De onda! Gud, det där är inte flickor från våra trakter. De är inte ens flickor. Nej, vilka missfoster. De har ju bara ett huvud. Vi tar prinsessan istället. Hon är sötare. Ja, hon kanske bara ett huvud. Men jösses, vilket huvud. Vi måste hindra dem. Ja, vi måste varna Mörktass. Ingen av dem får ta prinsessan. Nej, vi måste varna Snabbtass. Prinsessan! Snabbtass! Okej, jag har fortfarande månstenen och jag ska göra en kopia som jag kan använda. Russintass kloningsmaskin är väl sista utvägen. Men jag känner mig trygg, Snabbtass. Jag har dig, prinsessan. Jag har dig, prinsessan. Nu har vi dig, prinsessan. Det är visserligen roligt att vara omtyckt, men det här är ju löjligt. Nu ska jag göra en kopia av månstenen och sen har jag makt över alla. Oj, vad är det som händer? Stickar ifrån, grabbar. Det finns inte tjejer så det räcker åt alla. Jag vill ha dubblett av månstenen, inte dubbletter av dubbelgökar. Det är hans fel. Ta honom. Titta, där är månstenen. Åh, vad varm den är. Ja, och nu får Mörkta sina fiskar varma. Vad är det som pågår här då? Ni behöver inte berätta, för det är Mörktass, inte sant? Jo! Vänta bara tills jag får tag på honom. Jag ska vrida hans lumpna lilla... Jag ska krossa vartenda ben i hans ruttna... Jag ska... Det där lät ljuvligt. Om en liten stund ställer en snöstorm till problem för befolkningen i staden Snowborough i djungelpatrullen. Men kung Leo, han har en plan. Och innan äventyret börjar ska vi även här på TV3 hinna med en liten tecknad kortfilm med Abbott och Costello.